Hej på er och välkomna till första Palma-vloggen. Idag så är det lördag. Klockan är 3:15 och vi är på väg till flygplatsen. Denna gången så kommer vi åka via Växjö, vilket är jätteskönt för att det är 1,5 timme med bil versus att åka 3 timmar, om inte mer, 3 timmar någonting tåg till Köpenhamn. Så det är asgött. Jag är redan i min utstyrsel med shorts. Jag har ett linne och den här, i och med att det är lite kallt på flygplanet. Vi flyger, när är det vi flyger? 17:30 är boardingen. Och incheckningen börjar ju vid 3, va? Och vi är där om 5 minuter. Så det är asgött. Vi är taggade. Det ska bli asnice, få lite sol. Vi har ju inte varit, eller vi var ju på Mallorca tillsammans förra sommaren. Men vi har ju inte varit just vid, alltså i Palmaområdet ihop. Du var ju där typ 2018. Jag var där. Jag vet inte vilket år det var, men det var... Jag tror det var, för det var innan du träffade mig i alla fall. Ja, jag var kompis. Och jag var ju där 2022, fast då var jag bara där på jobb när jag fotade en klädkollektion. Så att jag har ju inte varit på semester i det området på det sättet. Så vi är skittaggade. Och det är nice för vårt hotell ligger typ, ja vad kan det vara, 10-20 min från flygplatsen. Så att det är asgött. Vi kommer komma fram rätt sent dock idag. Vi kommer vara framme typ 9 kanske. Jag har varit hos Meffe nu på förmiddagen. Sista lilla turen. Men han kommer vara i trygga händer. Det är 2 i stallet som kommer ha hand om honom. Och han kommer tyvärr få rida lite, eller vara igång lite denna veckan och följa med på några ridturer. Så att det känns jätteskönt. Så att det blir liksom inte att han står hela veckan. Även fall inte det i hela världen. Men det är skönt att han får komma med ut och rida lite. Jag, det kan ju säga lite reading update också. Det är ju lite kul. Jag har ju läst ut The Selection-serien. Nu, för jag tog ju ett litet avbrott i Throne of Glass-serien. Och körde lite The Selection. Så jag läste ut hela den. Jättebra serie, så jag älskade den. Jag fattar inte varför folk inte gillar den. Den är väldigt så, jag ville ha en väldigt lättsam, cozy. Det är lite drama, men man vet såhär, men om bara några sidor kommer det vara löst. Det är inga problem. Och ja, riktigt trevligt. Så att nu är det ju då dags att dyka tillbaka in i Throne of Glass. Och det är dags för Tandem Readen. Och den har jag på min Kindle. Helt ihopsatt, för det är 2 böcker då som man läser samtidigt om man vill, och jag ska göra det. Och de är redan ihopsatta i en bok på min Kindle som jag har laddat ner. Så det ska bli asnice. Men det kommer ta tid, tror jag. Jag vet inte hur lång tid det kommer ta att läsa den här. Kanske en vecka. För att det är många sidor. Många sidor. Välkommen, parkering. Din bil registreras med kamera. Ja, men gött. Här har vi Växjö Småland Airport. Här har jag aldrig varit innan. Nej, jag har inte varit och jobbat. Stort och skyddat stridsflygplan. Kingen, vad du är duktig. Okej då, jag har med mig min älskade vattenflaska. Alltså den här håller jag hårt i. Så kan jag fylla den på rummet med jättekallt vatten som har stått i kylen. Vi har inte, vad heter det? All inclusive den här gången. Så kan jag säga, fyller den med vatten och tar med den till poolen och ha jättelänge och så är det jättekallt. Så bra. Så jag älskar min vattenflaska. Den är från Lyko, till er som undrar. Jag har verkligen lagt in ostbåga här. Tills när vi kommer tillbaka. Så kanske man vill ha något gott. Jag har säkert hunnit smälta tills. Ja, jag kommer säkert vara skitnasty. Men ja. Vi får se. Vi kommer ju sen, vi landar ju typ 1 på natten när vi kommer hem. Så då kanske man vill ha ett litet snack i bilen hem. Ja. Nu går vi. Thank you.
vi hade till hissen. Det var nice. Wow. Det gillar jag. Jag kan inte gå in med isar. Vi kom in. Spännande. Åh, hej. Åh. Stoppa in den där brunan och ström. And we have light. Oj, oj, oj. We have arrived. Vad är klockan? Klockan är 10:50. Ni ska få se vårt lilla söta rum här. Man kommer in här, här i dörren. La la la. Tada. Där är toan nu. Så det kommer avsyn papper med öppna. Kolla vad nice. Toa. Vad är det högt? Säng. Är det här? Snälla säg att vi har en kyl. Ja. Ja, gud vad bra. Ja, fint. Trevligt, vitt. Very white. And we have... Här då. Oj, titta. Vi fick havsutsikt. Ja, det gick jättefort att ta sig hit. Alltså, kvinnan som körde oss, alltså, hon brassar på. Alltså, det var grejer det. Alltså. Så vi var här på under 10 minuter säkert. Grejen är att vi kom ju fram så att vi missar ju precis... Gud, vi behöver aircondition. Det måste vi rätta upp här borta. Ja, vi kom ju fram så att vi missar ju middagen. Men han sa att vi kunde komma om typ... Innan december. Okej, Carl får röra det. Om typ 15-20 minuter så var det typ någon cold... Vad var det för någonting? Cold... Cold dinner. Alltså cold dinner. Ja, så vi kunde gå ner och ta då, i och med att vårat flyg var lite försenat. Nej, så att det var ju as nice. För vi behöver ju frias någonting nu. Det var länge sedan vi åt lunch senast liksom. Så lite små tuggar åt as nice ju. Jag ska kolla kylen. Fanns det en kyl? Nej, min dosa gick sönder. Fanns det en kyl? Ja. Åh. Förlåt och fel om du ser det här. Inte för att du kollar på mina videos kanske. Åh, ja. Men alltså den här, it's been through a lot. Kolla, det gick av där. Jag har varit så duktig och packat upp min väska här. Ska vi stänga igen den? Ska jag ställa den där i hörnet eller? Ja. Där är den inte i vägen. Då ska ni få se här. Här har jag packat upp lite sladdar. Den är med elektronik. Min väska jag ska ha. Min keps. Här inne har jag. Där är skor och väskor. Mina såna packpåsar. Jag ställde här på. Ja, sen kommer jag säkert typ hänga upp lite. Men nu bara ställa in det för att få bort väskan. I och med att det inte är så mycket space så kan Carl ha sin väska öppen någonstans här. Om vi hittar något rum. Och sen här har jag lagt lite necessärer. Carl har en av mina necessärer. Men här har jag lagt upp det. Så det är asgött. Gud, alltså jag är rörd. Alltså jag har tagit med mig... Jag ska lägga en sheetmask innan jag lägger mig. För att jag får alltid finnar efter att jag har flygit. Jag har inte så här fin benägen hud, men alltid efter jag har flygit så får jag finnar. För att det är en torr luft på flygplan. Så innan jag lägger mig ska jag så här tvätta ansiktet, lägga en ansiktsmask, en sån sheetmask, återfuktning. Så det blir bra. Och vi tänker också att efter vi har ätit lite så ska vi strosa runt lite på gatan bara. För att, alltså nu har vi suttit både i bil, jag har suttit på flygplatsen, jag har suttit i flygplanet. Sen, alltså liksom 1 idag började vi åka. Och klockan är liksom 10. Så vi behöver röra på oss lite liksom innan vi lägger oss. Även för vi är trötta men man vill röra lite på sig. Så vi ska ta litet kik runt om. Och typ gå in i någon supermarket typ. Och köpa med oss dricka och sånt till rummet. Och fylla kylen lite. Okej, innan vi går här så skulle jag bara ta fram en hårborste. För att jag bara känner att jag måste borsta mitt hår. Jag har då alltså tagit med mig magtabletter. För att varje gång vi åker utomlands så blir jag, alltså min mage stannar av deluxe liksom. Så då har jag i en veckas tid tagit magtabletter, sådana här enzymer, nej jag vet inte vad det heter. Men sådana här grej.
provmage helt enkelt heter den. Och då har jag tagit med mig min lilla tub. Jag öppnar här nu. Ja. Kom. Alla tabletter ligger i necessären. Här har vi en tablett som sitter fast. I min hårborste. Där sitter den. Ja, här får jag plocka sen då. Här har vi en. Jag har glömt att ta idag. Jag kan inte dricka det vattnet. Gud vad nära så jag tog tabletten från min hårborste. Men det är liksom the circle of life. Håret faller av från mitt huvud. Jag inhalerar det sen. Jättebra, jättebra. Här har vi hur det ser ut. Här har vi en pool. Där uppe ser det ut att vara en pool. Sen ser det pool på taket. Och sen ser det massor av så här solbäddar. Och sen så där borta är ju havet då. Så det är ju jättenära. Men vi gillar ju inte sand. Vi gillar att gå och bada i havet. Men vi gillar inte att ligga och sola där. Ja, det var inte värsta utbudet. Så här sent. Det blev det här till mig. Ja, men vi köper något ut. Ja, vi får kolla lite när vi går i någon butik. Eller någon bättre mataffär. Jag fick en nugget här. Ja, det var någon himla typ. Eller jag vet inte vad det är. Oklart, du får smaka. Jag tror det är kyckling. Jag hoppas det är kyckling. Lite kvällsfika. Kan vara fisk. Är den kall eller? Ja, typ. Kyckling. Kallkyckling. Jag kan inte äta det för det är ju friterat. Jag skulle behöva ha sås. Nu är det lite ost och skinka i kroppen. Gött. Nu ska vi spana in gymmet. Om det är så öppet här. Hur är det? Spännande. Nej, det var inte så stort. Så den var ju trasig. Jaha. Det var ju bra. Trasig. Men den ena funkar. Han måste se. Ja, det är detta, vi har, det är detta vi har att jobba med. Jag ska. Oj, du är redo. Oj, ja. Ja. Go for it. Inget springband ens. Vad tråkigt. Spring ute. Varmt. Det är ju fasiga. Vi får cykla helt enkelt. Var de godkända? De var varma. Ja, det är därför jag inte huggit innan. Jävlar vilken korv vi hade. Toppen. Jesus, den borde du prova. Varmt. Spänn. Det här behöver jag. Lite mat. Gott. Varför köpte du inte det idag? Kom igen. Du behöver väl också äta, varför gjorde du inte det? Han åt jag tänkte att du åt där borta. Du åt ju macka åt där. Nej. Köp en korv. Nu är den gömd där. Men det är den där lilla grejen från Wall-E. Det var den. Han är här i Spanien. Han har tagit sig till Spanien, Carl. Vi kollade på Wall-E nyligen. Därför kom upp i mitt huvud och sådär, random. Nu säger Carl till mig att ingen kommer fatta. Men det är klart att alla som har sett Wall-E vet ju att han har en kompis. För han var ensam. Han hade en kompis som har en sån liten syscha-grej. Den? Ja. Och en hund. Den var jättetjock. Stackarn. Han har ett bra liv då. Han är riktigt tjock. Bra liv. Ja, vi har sett vår första katt. Men vi skulle fram och klappa den. Men då var en unge. Eller ja, han var ganska stor. Han var typ 12. Så du bara sprang fram till honom och sprang iväg. Stackarn. Det här var där vi åt. Här är ett litet hak. Och Carl berättade. Nej vänta. Det här är det. Vad var det du berättade? Nej, jag beställt det tidigare. Det var fyllerkäk. Ja. Det här är Carls fyllerhak. Cirkeln är sluten. Tillbaka i fyllehaket. Utan fylla. Vi har införskaffat oss vatten till rummet. Alltså, det var lite svårt att hitta en supermarket som var öppen för allting började stänga här nu. Nu är vi tillbaka, eller vi ska gå tillbaka nu till rummet. Klockan är strax efter 11:30. Ja, den är 11:30. Och nu så ska vi bara runda av. Jag ska tvätta ansiktet, lägga ansiktsmask och sen ska vi lägga oss egentligen. Så vi hörs imorgon helt enkelt. God morgon på er. New day. Alltså jag har varit så trött här på morgonen. Klockan är typ 9:15. Jag har bara sovit och inte velat gå upp. Men nu är jag uppe. Vi ska snart gå ner till frukosten och spana in den.
Den här veckan vi kommer vara här så är det lite så här unpredictable med vädret. Som nu, så ser ni, det är helt grått. Så att ja, det ska ju typ oska, alltså så här. När man går in på väderapparna, alltså det ändras hela tiden. Från en minut till en annan så ska det oska och oska väder. Sen ska det vara strålande sol, sen ska det spöregna. Alltså det är very, very unpredictable. Så att ja, vi får se om vi får lite sol. Men just nu är det moln. Men det är varmt och skönt. Jag klarar inte. Ja, vi sola. Kommer bli, men idag var ju den dagen som såg sämst ut. Ja. Så det är nog, idag är det nog sämst. Ja. Synd bara att det är söndag. Ja, precis. För att vi snackade lite om så här när vi åkte hit. Så att, ja men är det dåligt väder på söndag, alltså idag. Då kan vi ju typ åka in till Palma. Men sen kom ju krav på att alla butiker är ju stängda på söndagar. Det visste inte jag att de var. Så att det var ju lite tråkigt. Alltså man kunde ju drälla där liksom. Gå in på Sephora. Sådär. Jag kom också på att jag glömt att ta med min sminkborttagning. Micellärvatten. Jag brukar ändra micellärvatten på morgonen också. Och rengöra ansiktet. Men jag har inte det. Så det var inte så nice. Så det måste jag köpa. I och med att det inte är så mycket sol idag så ska vi ta och gå på en liten promis, tänkte vi. Och ja, så här spana in området och sådär. Jag behöver köpa sminkborttagning för det har jag glömt att ta med mig. Jag behöver även köpa en tofs någonstans. Men det får jag göra när vi börjar närma oss tillbaka typ. På någon supermarket typ. För att det vill jag inte gå och släpa på vägen liksom. Men det behöver jag införskaffa i alla fall. Kan man försöka fixa med... Du ger upp. Det är skåpet. Alltså man låser in grejer, det funkar inte. Ja, bra. Det funkar säkert. Det är förmodligen jag som är för trött. Men vi har löst det varje gång annars. Ja, men det är det jag fattar. Jag kommer inte heller fatta. Jag hittade en tofs i min väska. Alltså gud så bra, gud så bra. Men nu så ska vi gå. Drickan. Jag köpte den här sista dagen på Kreta när vi var där i sommar och jag bara, åh, varför köpte jag inte de här den här veckan? Och nu är jag förberedd. Nu ska det drickas många sådana här. Nu tog jag den som jag köpte, alltså den jag provade på Kreta. Det fanns, i den här butiken fanns en mojito, men det är inte riktigt min grej. Men sen så i andra butiker så har jag sett melonsmak och sånt, så det ska jag också prova. Alltså det är ju basically en Loka, men det smakar mycket mer av själva smaken. Skitgott. Smells nice. Alltså det såg ut i det där klippet som att jag har världens svettrand under min tröja. Men det är verkligen ett annat material, bara ett sånt luftmaterial i min armhåla. Där, vi har varit ute, vi har gått typ 5 kilometer, promenerat runt. Och vi har nu också varit och hämtat ut handdukar. Så att här har vi dem. Och alltså, det är så varmt, det är 30 grader. Jesus. Och det är ändå alltså 5 UV. Alltså solen kommer ju igenom molnen liksom. Så att man kan nog bli lite brun ändå. Idag. Men imorgon ska det vara jättefint strålande sol liksom. Jag har ju köpt bomullspads. De hade till och med min favorit micellärvatten, Garnier. Så det var ju perfekt. Och sen köpte jag även en vatten till. Har jag börjat klunka på. Den här var dock inte jättegod. Det var... Vad är det smak på? Orange and mango. Den var... vänta 17. Det var inte riktigt min grej. Vi ska ta och byta om och ta ett dopp i havet. Tänkte vi. Den var inte...
Det var jävligt sött. Ja, väldigt sött var den. Ja, ska vi göra det då? Bara i havet? Ja. Jag tror nog det kommer vara varmare. Ja. Det blir det blir spännande att se ifall det är varmare där än nu när vi var... Det borde vara varmare nu, ja. Nu har det varit en hel sommar som... Ja, precis. Let's go to the beach, each. Let's go the way. Vi har provat havet. Det var mycket varmare i vattnet än i Kreta. Så det var väldigt nice. Och sanden, alltså jättefin och jättefin botten. Det är verkligen bara helt bara sandpunkt. Så det var as nice. Så att här kommer vi köpa någon stol någon dag när det är fint väder. Så kan vi åtminstone en dag liksom ligga här. Vi är ju inte jättefan av sand liksom. Men alltså botten var helt klart, det blev helt klart värt det. För det var jätte nice verkligen. Klockan är 15.47 och alltså jag har läst säkert 2-3 timmar idag, ja 3 timmar kanske, om inte mer. Och jag är bara 15% in i boken, alltså förstår ni hur lång den är då? För att det är ju Tandem Readen i Throne of Glass, Empire of Storm och Tower of Dawn. Ja, oh, de är ju ihop kombinerade i en och samma liksom. Och det är så många sidor, alltså tänk att jag bara 15% in då. Ja. Yeah. Så jag kommer att ha och läsa hela veckan, alltså det är en sak som är säkert. Men Carl ska dra upp till rummet och kolla fotboll. Hammarby spelar idag. Och han har dålig täckning här nere, så att han vill sitta upp på rummet. Och jag ska pressa på, för att nu när solen är framme då ska jag minsann pressa. Imorgon ska det också vara alltså, verkligen inga mål överhuvudtaget. Så där kommer jag också få gassa ut det. Men nu när det ändå är trevligt väder så ska jag ligga kvar ett tag till. Så jag tvingar honom gå och köpa en drink till mig i och med att han lämnar mig. Det känns ändå som en good bargain liksom. Ska du gå? Ge mig en drink. Så han ska beställa en tequila sunrise till mig. Vad är det för någonting? Är det en citron eller? Apelsin. Aha. Har du smakat? Nej. Du får smaka. Det är din. Du får smaka. Smaka apelsin och sprit. Jag kollar nu. Man tjänar på att dricka på djur för svart. Ja, man. För den sidan eller där var det. Ja. Var det 11 euro eller 131 kronor. Men 11 euro är värd 120 kronor. Jaha. Tjänar 4 spänn. 4 spänn ändå. Ja. Jaha. Ja, du går nu eller? Mm, hejdå. Där, nu ska vi se. Jag är uppe på rummet nu. Klockan är 5:50. Hon håller på att kolla på sin fotboll fortfarande. Jag har varit och solat. Jag har nog fått lite bränna ändå faktiskt. Så det är vi tacksamma för. Och jag tjatade med några kalskroniter som låg bredvid oss. Alltså så trevliga. Jättekul. Typ min ålder. Så att vi låg och tjatade här nu när Karl hade gått upp. Jättekul. Vi gav oss massa tips och grejer och vad vi ska tänka på och sådana saker. Så det var jättekul, verkligen. Också så otippat liksom, för vi har ju inte sett på några svenskar hittills. Och så stöter vi på svenskar och ser dem från Karlskrona. Alltså vad är oddsen? För jag tänkte så här, jag kände inte igen dem från flyget. Men det var att de kom ju några dagar tidigare än oss. Nej, så det var jättekul. Jag ska ta och duscha av mig. Jag ska nog inte fixa mig särskilt mycket idag. Tror jag inte till middagen, för att jag är rätt sleten. Ja. Yeah. Men middagen öppnar ju 18.30. Så vi får se när vi går ner dit. Men först och främst, duscha av kroppen, vet ni. Alltså det blev faktiskt att jag satte mig och fixade mig lite. Jag fick lite feeling. För att jag vill så gärna ta en bild uppe på takterrassen. Alltså det är så fint där uppe. Så jag tänkte att, ja, men jag fixar mig lite. Mitt hår är vidrigt, det behövs duschas imorgon.
Jag ska göra det efter soldagen imorgon. Men jag tänker typ någon slikband eller någonting nere här. Någon knut typ, en klänning. Ska jag ta en liten bild. Man får ju passa på, vet ni. Carl håller fortfarande på sin match. Alltså den tar aldrig slut, Carl. Vad står det nu? Det går inte så bra för Hammarby, va? 0-0. 0-0 fortfarande. Han bettade, eller inte bettade, han förutspådde att det skulle vara 2-0 till Bayern. Men det har det inte blivit. Nej. Han kanske jinxade det då. Den busen. Mm. Det är alltid svårt att sminka sig i sådana här ljus. Mm. Blev det något vettigt här, vet ni? Jag hoppas det. Ja. Jo. Vad var det för ljus där framme? Och, alltså ni ska se. Det har fått färg. Så att säga. Ser ni den randen där, vet ni? Och där. Trots att det är molnigt, man får färg. Det kan vi konstatera. Så där. Nu är jag redo. Jag har en långstickad klänning. Den är superfin. Vi ska gå upp på taket för jag vill ta en bild. Och så ska vi gå till middagen. Vi har ingen aning vad det blir för middag. Det är ju temamiddagen, men det är jätteoklart. Carl trodde att det skulle vara japansk då. Kanske, eventuellt. Vi får se vad det blir. Det märker vi. Det ser ut som en bodyguard. Jag är din bodyguard. Kolla hur vi matchar, det här är sjukt. Alltså vi matchar så bra. Det ser ut som att vi är på honeymoon, vi är vita. Alltså jag, det ser nästan ut som att jag har en bröllopsklänning på mig. Visst gör det lättare, med håret uppsatt så. Mm. Alltså, tänk oss det att vi kommer att överklädda. Jag är alltid överklädd. När överklädda var till maten? Ja. Så kommer folk... Det är inte någon fin restaurang. Nej, det är det ju verkligen inte. Men jag, alltid när vi går på middagarna, typ när vi är utomlands, jag kommer typ i klackar och grejer. Ja. I'm just a girl in the world and I need my pics. Titta vad Carl såg från vår balkong. En rejäl stor matbutik. Dit måste vi gå in. Mm. Det kommer säkert vara mega bra där. Vi kan köpa sprit. Ja. Oh. Här har vi min bredd jag kan jobba med idag. Jag vill också byta till shorts. Jag sa till Carl att om vi ska gå ut och gå så måste jag byta om. Ja. Har du kort med det? Ja. Det är nu dags, vi ska gå på upptäcktsfärd i det stora supermarket. Kör nu Lisa. Supermarket. Alltså stanna bilar här för. Ja, det gör de till och med. Gissa så bra. Nu dör vi. Ja, den vill inte stanna. Galet. Men nu är vi här. Here we have the big supermarket. Här har vi min hylla. Fyllt med massa chips. Det ska köpas. Vi ska köpa med något vitt vin till rummet, men det finns ju väldigt mycket att välja mellan. 12 billigaste. Ja, legit alltså. Där har vi 3. Nej, här har vi 2. 20 spänn. Du bad om det billigaste. Nu är vi tillbaka. Vi har köpt lite drickor och lite chips och lite sånt där. Alltså det var ju typiskt att vi upptäckte den här supermarketen nu, för typ de hade ju såna här stora för 5 euro och den här kostar liksom 4, den här lilla. Ja ja, men det är sånt man läser. Ja, jag behöver ju inte mer än den här egentligen. Så att jag behöver ju inte köpa en stor. Men alltså jag har så ont i min mage. Och då har jag ändå liksom tagit provmage en vecka innan vi åkte hit. Jag har inte ätit någon gluten. Vad jag vet. Jag äter typ så här pommes. Pommes är alltid så här safe grej. För det vet jag liksom att det är lugnt. Typ när vi var på Kreta. Jag åt alltid pommes till middagen. Och så här utan problem. Och kyckling. Och så här ingen då friterad kyckling då alltså. Och det funkade superbra. Men alltså nu är det någonting jag har fått i mig. Alltså jag. Det är liksom. 20 veckor gravid liksom. Vi snackar här. Och jag kan inte riktigt veta vad det är. Och det är liksom, det är så surt för att man, när man har ont i magen, det är det enda man kan tänka på. Man kan inte koppla bort det.
Och man har bara ont liksom. Det är inte alls kul. Och jag vet inte typ om det är... Alltså typ de här drickorna kanske. Inte för att det är gluten i, men alltså ifall det typ är så mycket typ konserveringsmedel och liksom att det är det som får min mage att reagera. För jag drack ju liksom en sån, nu heter den genomskinliga. Och sen jag drack ju en som i flaska som var mango någonting smak. Och den var också så riktig, alltså jättemycket smak, vilket gör att det är säkert jättemycket konserveringsmedel i eller någonting. Och nu har jag skitont i magen. Det är jättesvårt att säga, men alltså det är inte kul att ha ont i magen. Den eviga frågan, vad har jag fått i mig? Jag har haft det lite besvärligt och det har satt sina spår i både humör och stämning. Runt där uppe. Vad fan gjorde du? Det här var ju tungt. Nej, vi får byta så liksom. Den går helt konstigt där uppe. Jag borde typ bara, nej! Nu klockan är kvart, nej, 10:11 och vi har legat och kollat på Över Atlanten och på RMM. Och mitt magont har lagt sig och min mage börjar komma tillbaka. Den är inte stenhård längre. Så skönt, så skönt. Nu kom det ett spott med. Vi ska ta och gå och lägga oss. Och jag ska ta och avsluta den här vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt att det varit kul att hänga med. Och vloggarna fortsätter ju i nästa video. Du får uppdatera en Bajamann. Sånt gör det. Nej, du sa att det stod 0-0. Ja, Bajamann med 1-0. Vloggarna fortsätter ju härifrån Palma. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med i den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!